militärisk med krigiska ögonbryn, men är alltjämt karriärisk. Det är självklart att revyn som speglar tidens ansikte nu även gör honnör. Och stramt i vakt för våldet, jag rår inte för att jag är ett bedårande barn av min tid. Jag är alltså utklädd till så kallad strid. Ett järnkors med HJ jag uppbär som försvar för min esprit i forna dar och för det lilla som är kvar. Min tunga var fordom, Monsanto och perfid. Den var ett bedårande barn av sin tid. Nu känns den i mun som en kola karamell. Den gör allt jämt spott men har liksom fått 38 års modell. Vi hyllade prins Bertil när han spelar pappas roll som talare och därtill på utländskt tungomål. Varenda svensk förvånades och pressen slog alarm. Tänk, en av våra kronprinssöner äger charm. Han är ett bedårande barn av sin tid, sa Edström som stod hela tiden bredvid. Den nye prins Charming, han smilar som försvar för kolonien de la var och för den lilla som är kvar. Var amerikanska sa nej så indeed. Han är ett bedårande barn av sin tid. Hans engelska uttal, det var så very well. Så på gossen satt i en doktorshatt, 38 års modell. Den komfortabla svensken, han flyttar minst varje år. Han är en vandermänsken, från hustru sin han går. Varenda månad maj när sippor och små snöig dropp står ut på marken, då slår även Svensson upp. Han är bedårande barn av sin tid. Han låter sig locka av varje kupid. Hans frånskilda fru, hon får varna som försvar för boet skänkta mor och far och för det lilla som är kvar. Herr Svensson gör växlar på 3 månader.